Hej och välkomna till det här spåret som kommer att handla om akkreditering som är en ny möjlighet inom Erasmus plus mobilitet. Och vi som håller i mötet, det är jag som heter Maja Holmqvist och som jobbar inom Erasmus plus inom skolsektorn. Vi vill innan vi börjar uppmärksamma er på att regelverket inte har blivit slutgiltigt godkänt än och att informationen som presenteras här gäller under förutsättning att tillämpliga förordningar blir officiellt antagna. Men med det sagt så väntar vi oss inte några stora förändringar. Men det kan ändå vara bra för er att veta. Erasmus Plus har ju nu påbörjat den här nya programperioden som kommer att gälla fram till 2027. Och det nya programmet har utformats för att vara mer inkluderande och flexibelt. Man vill få med nya organisationer och fler deltagare. Och man har även velat sänka trösklarna för att nå organisationer och deltagare med begränsade möjligheter i större utsträckning än tidigare. Och i programdelen Erasmus plus mobilitet då, så innebär det nya programmet bland annat två större nyheter. Dels så har man gjort det möjligt för fler att delta genom utökad möjlighet till elevmobilitet. I det gamla programmet så har elevmobilitet funnits som en möjlighet inom yrkesutbildningssektorn. Och nu så har man då öppnat upp för detta inom både vux- och skolsektorn. Dels så har man också utökat möjligheten till deltagande genom att skapa två ingångar till programmet. En ingång via korttidsprojekt eller short-term projects, som är precis som det låter. Enskilda, kortare projekt och som påminner lite grann om de projekt som har funnits i den gamla programperioden. Dock med några begränsningar vad gäller budget och tidsramar. Och sen har man då lagt till ytterligare den här ingången som akkreditering innebär, som kan liknas lite vid ett Erasmus Plus-medlemskap. Vad är då akkreditering? Jo, det man har velat är att skapa en övergång från enskilda projekt till en mer långsiktig strategisk planering. Där utbyten kan bli en integrerad del av det strategiska utvecklingsarbetet. Man vill genom akkreditering ge möjlighet till regelbunden finansiering av mobilitetsprojekt under hela programperioden. Och också införa ett enklare ansökningsförfarande och medel. Akkrediteringen den gäller till och med programperiodens slut 2020 om man 2027 om man får sin akkreditering beviljad. Och när man ansöker om akkreditering så skriver man en plan, en strategisk plan för hela perioden. Och den här planen den kan då uppdateras regelbundet för att anpassas till organisationens utveckling. Ja, för att förtydliga liksom några skillnader mellan akkreditering och korttidsprojekt så att ni ska kunna få en bild av vad man ska välja. Det beror lite på vad man vill. Akkreditering, det kan man tänka att det är för organisationer som vill arbeta kontinuerligt med internationell mobilitet under den här programperioden. Akkrediteringsansökan, den kvalitetsbedöms en gång. Och får man sin akkreditering beviljad, då är man garanterad tilldelning av medel om man ansöker om budget varje år. Genom att man har alltid rätt till en grundbudget, en grundnivå. Korttidsprojekt då, de passar för nybörjare eller för organisationer som vill göra enstaka eller mindre projekt. Projekten kan vara mellan 6 och 18 månader och max ha 30 deltagare. Korttidsprojekten kvalitetsbedöms varje gång. Och de kan endast sökas 3 gånger under en 5-årsperiod. Erasmus akkreditering, här kan man säga att ansökan sker i 2 steg. Först i steg 1 så ansöker man om akkrediteringen. Och det gör man en gång förutsatt att
akkrediteringsansökan blir beviljad. I den här ansökan så anger man mål och strategi i en så kallad Erasmusplan. Och får man sin akkreditering beviljad, då har man möjlighet att ansöka om budget varje år, som ni ser här i steg 2. Och i budgetansökan så anger man beräknat antal aktiviteter för den kommande perioden. Vilka kan då ansöka om akkreditering? Jo, det kan organisationer som är verksamma inom sektorerna skola, yrkesutbildning och vuxnas lärande. Och till skolsektorn så räknas också förskola. Det ska jag understryka här. Sökande organisation måste ha varit verksam inom minst 2 år inom den relevanta sektorn. Och om en organisation är verksam inom fler sektorer så måste man ansöka om akkreditering inom varje sektor om man vill att alla, både de här sektorerna eller delarna av organisationen ska kunna vara med. Så till exempel en gymnasieskola som bedriver både högskoleförberedande och yrkesutbildning behöver då söka både inom skola och yrkes. Sen finns det 2 typer av akkrediteringsansökningar. Dels kan man ansöka som enskild organisation. Så man kan ansöka för sin förskola eller för sin gymnasieskola eller för sitt museum eller vad det nu kan vara för typ av organisation. Men man kan också ansöka som konsortium. Konsortiemöjligheten kan vara bra för stora organisationer som har många enheter, till exempel kommuner eller regioner, friskolekoncerner, så som vill få med fler, alla sina enheter eller delorganisationer i den här ansökan. Men det kan också vara organisationer som är intresserade av att arbeta med samma frågor eller ser andra fördelar med att gå ihop och söka tillsammans. Akkrediteringsansökan för konsortier, då är det organisationen konsortiekoordinatorn som gör själva ansökan. Och konsortiesammansättningen sen, den är flexibel på så sätt att man kan ha med olika medlemsorganisationer, konsortiemedlemmar, olika år. Och det är i samband med den årliga budgetansökan som man specificerar vilka exakt organisationer som man ska ha med i sitt konsortium. Vad kan man då göra då man har en akkreditering? Jo, man kan göra aktiviteter för kompetensutveckling i Europa för sin personal och sina elever. De här aktiviteterna skiljer sig åt lite grann mellan de olika sektorerna. Men gemensamt för alla aktiviteter som genomförs är att de ska bidra till att nå de mål som har formulerats i akkrediteringsansökan. Tittar man på yrkessektorn och de aktiviteter som är möjliga att genomföra här, så är det för personal möjligt att jobbskugga, gå kurser eller genomföra undervisningsuppdrag. För elever så är det möjligt med korta eller långa mobiliteter för yrkesstudier eller praktik, och man kan också vara med i yrkestävlingar. Och övriga aktiviteter som man kan ansöka om budget för, det är att man kan bjuda in experter till sin egen organisation. Man kan också vara värd för lärarkandidater från lärosäten runt om i Europa. Och man kan ansöka om medel för att genomföra förberedande besök. Tittar man på skolsektorn, så vad gäller personalmobilitet och de här övriga aktiviteterna, så är det samma som inom yrkessektorn. För elevmobilitet så är det lite annorlunda. Man kan genomföra korta och långa mobiliteter även här, men här är det för studier eller praktik. Och sen kan man också genomföra gruppmobiliteter när man skickar iväg en grupp med elever. Och till sist, aktiviteter inom vuxsektorn. Även här så personalmobilitet och de här övriga aktiviteterna, det är samma som inom de 2 andra sektorerna. Men för vuxenstuderande så riktar sig den här möjligheten till deltagare med låg utbildningsnivå eller deltagare med begränsade möjligheter som i grupp eller individuellt då kan få det.
Det är möjligt att ansöka om akkreditering varje år och nästa ansökningsomgång kommer att stänga i oktober 2021. Vi har inget exakt datum än. Och det här kommer då vara sista ansökningsdag för att kunna söka medel som akkrediterad från och med 2022s budgetansökningsomgång alltså. Och vi kommer under året här ha olika informationsmöten inom Erasmus Plus mobilitet. Först ut den 16 och 20 april så kommer vi ha ansökningsseminarier för korttidsprojekt. Och det är de här kortare projekten. De ansökningsomgången här, den ligger under våren, så därför är det nu de informationstillfällena finns. Och sen den 20 och 25 maj så kommer vi ha informationsmöten om akkreditering inför den kommande akkrediteringsansökan. Och i september så finns ansökningsseminarier för akkrediteringsansökan, och vi tittar närmare på själva utifrån ansökningsformuläret och stöttar i ansökningsprocessen. Och ni kan anmäla er till de här mötena via vår hemsida utbyten.se under fliken evenemang. Där finns det möjlighet att boka in sig till mötena om ni är intresserade. Och till sist så kontakta oss. Vi finns och svarar på frågor. Och ni kan också läsa mer om Erasmus Plus akkreditering på via den här länken då som går till en sida på utbyten.se, vår hemsida. Och presentationen, den här, den hittar ni på lanseringskonferenssidan under en flik som heter dokumentation. Den ligger längst ut till höger på sidan. Så den är bara att hämta hem och tanka ner. Och annars så ni är välkomna att kontakta oss, så skickar vi den till er också.